Hej och välkomna till en ny 90 GQ-video. Och ja, det var ett tag sedan nu. Det är mycket nu alltså. Det är mycket i skolan. Det händer mycket. Och ja, det kommer bli lite sån här pauser. Men i alla fall, vi är tillbaks. Och jag hade tänkt börja jobba lite här. Min röst har varit lite död de senaste dagarna. Så ja, det är lite jobbigt. Och 90 GQ-servern har varit nere. Så jag har inte kunnat spela in även om jag ville spela in. Eller vilket jag försökte typ söndags. Men då var servern nere. Så ja, nu är den uppe i alla fall. Och ja, den var nere i typ 3-4 dagar tror jag. Så det var lite sådär. Men ja, i alla fall, nu är vi tillbaks. Och vad var det vi gjorde? Vi gjorde ju grejerna här uppe. Vi kan gå upp och titta. Jag tror det var några monster. Ja, titta här. Var kommer dessa zombies ifrån? Vad är det här för skit? Och titta här hur mycket kaktus vi har. Det är, alltså, vi kommer ju inte behöva mer kaktus någonsin i våra liv. Hej hej. Så ja, vi kommer ju självklart bygga klart den här farmen någon gång. Vi kanske till och med börjar eller fortsätter på den här, det här farmrummet idag. Men ja, vi kommer ju inte behöva mer kaktus. Vi kan till och med ta och börja slänga ut dessa kaktusar på marken. Så vi slipper ha dem ta plats typ. Jag försöker slänga ut dem vid sidan här. What? Ja, de hoppar igen. Okej, okay. I alla fall. Så ja, vi behöver fortfarande göra klart den här. Hur långt har vi kommit här ens? Nej, vi har inte ens gjort den här sidan. Åh nej. Herregud vad jag har lämnat det här stället helt liksom oklart. Och där uppe har vi zombies. Nu fattar jag inte riktigt hur de spanar där uppe. Det är väldigt konstigt känner jag. Måste ha missat någon sida. Men ja, det är ganska mycket kvar att göra här. Vi måste fortfarande bygga ett till sånt där torn här. Eller nej, vi ska göra sugarcane på den här sidan. Så vi måste ha en helt annan design till och med. Eller nej, vi kan nog göra ungefär samma grej. Men ja, så det borde inte vara några problem. Men i alla fall, så gå upp här och titta. Vi gjorde ju den här sorteringsgrejen, men vi gjorde inte mer på det. Jag tror vi har massa witches kvar här uppe nu. Men har de spanat? De har spanat, så det är lugnt. Kan sova också. Och ja, just det, ja, det är någonting vi borde fixa med en gång. Ni ser i min inventory nu, jag har 2 äpplen. Jag tror det är typ all mat jag har just nu. Jag har inte mycket mat. Här är en rå kyckling. Det är allt jag har, den är av just nu, den här farmen också. Så ja, vi ska nog börja med att ta några diamanter och gå till Nurethia och handla lite granna. Det är nästan som att, alltså, Nurethia känns liksom som att, eller det känns som att vi typ bor på landet här. Och det ser inte riktigt ut som land här, men det ser ut som att, eller det känns som att vi bor på landet liksom. Vi har lite bra här, det är bra. Och sen måste vi åka in till storstaden, alltså Nurethia, för att handla i så här supermarket liksom. Så ja, ett äpple kvar. Har vi... Jag har ingen minecart. Vart är minecart? Har vi massa ägg också? Ska vi hoppas på en till kyckling? Kommer döda den om jag får en till kyckling. Jag vill inte ha mer. Blir bara förvirrad. Okej, okay, vi ska dra härifrån i alla fall. Just, jag vill kolla här nere också hur långt vi kom med det här. Hur långt har vi kommit? Har vi gjort väggarna? Nej, det har vi inte. Okej, okay. Wow, oh, nej, okej, okay. Åh, oh, gud, det där var inte alls läskigt. Nu har vi en witch också. Ja, jag tror jag ska stänga de mesta av dessa hål alltså. Och bara ha typ en eller två stora i väggarna. Och nöja oss med det, för det känns som att det kommer bli för mycket om vi gör liksom mer än typ 4 hål. Vi har kvar den och sen gör vi typ den här och typ någon där nere. Och det där var inte så snällt, hörru. Nu drar jag. I'm out. Här har vi TNT. Ja. Och hur fan? Hur kom du upp hit? Hur? Hur var den så snabb? Det var samma, ja. Hur i hela världen? Jag hade ingen aning om att de kunde vara så snabba. Titta här, vi har massa
potions nu av av dessa witches. Fortsätter spana. Har, det känns, titta, de är överallt. Det känns som att de har höjt typ hur många som spanar. Vilket inte är helt fel eftersom att jag har en farm som tar hand om dem, så jag kan ju faktiskt få liksom glowstone på riktigt från den där. Inte mycket, kanske typ en glowstone i timman. Okej, okay, lite mer än det. Mycket mer än det. kanske 5 glowstone i timmarna. Vilket inte, 10. Jag vet inte. Jag ska sluta gissa. Åh, herregud vad mycket det låter. Så, perfekt. Så, yes. Vi måste verkligen skaffa ett sätt att få mat. Jag vet inte ens hur. Jag är fortfarande inte riktigt bestämt mig. Jag antar att vi kommer göra det uppe på taket av den. Alltså av våran bas. Men jag vet inte ens hur vi ska ta oss upp på taket. Det är så mycket som vi måste klura ut fortfarande med den liksom högsta våningen där. För jag, det är inte mycket som är liksom färdigt än. Vi vet typ bara vart monster ramlar igenom. Och det är typ allt vi vet. Så det finns mycket kvar. Vi ska hoppa in här. Aha. Så senaste videon jag laddade upp var en Life in the Woods video. Nu, jag hoppas att ni tyckte om den. Den är rolig att göra. Jag spelade in med Tobias då. Nu glömde jag diamanter. Jag är dum! Jag är dum i huvudet! Har jag några ender... Eller finns det några ender chests? Marcus har säkert ender chests. Jag tror inte ens jag har någonting i den. Nej. Okej, okay, sådär. Lite diamanter. Perfekt. Det är bra att ha det man behöver betala med. Det är lite dumt att springa till affären utan sin plånbok. Typiskt folk som bor på landet. Am I right? Jag vet inte om jag är right. En annan sak som är lite nytt med kanalen, antar jag. Är just hur jag försöker... Jag ska försöka, eller jag har inte riktigt börjat nu, men jag ska försöka mixa upp det lite mer. Just nu har jag liksom, jag är säsong 6 serien, lite GQ och vloggar, antar jag, som är liksom, det är regel, CS lite då och då också. Men jag vill mixa upp det lite mer, jag vill ladda upp lite mer liksom, inte möjligtvis serier, utan någonting... Lite annorlunda, lite mer annorlunda. Typ småspel liksom, som inte är så seriösa. Jag vill skoja till det lite grann. För det känns som att någonting sånt behövs. Och en annan sak som också liksom lite officiellt nu antar jag, att om jag har en vlogg att ladda upp, då kommer jag ladda upp den på en lördag. Typ varenda gång. Jag har laddat upp en vlogg nu på varje lördag i 3 veckor. Och det här är nu min, eller nej. Jo, jag vet inte ens. Nej, jag tror jag laddar upp två veckor med en vlogg på lördagar. Och nu kommer det upp en till imorgon då, eftersom att det är lördag imorgon. Så, eller om jag hinner redigera den, vilket jag borde hinna det. Det löser sig. Så det är så det fungerar nu på min kanal, för ni som undrar. För ni som tittar på den här kanalen för liksom allting. Det är inte alla gör det, men för ni som gör det. Och, vad är det här? Jag måste verkligen fixa den här vägen. Jag måste hela tiden springa fram ända dit. Det är cobblestone här från när vi fraktade djur och var tvungna att typ stoppa dem. Herregud, den här vägen är så amatörig. Så säger man, tror jag. Amatörig, jag vet inte. Det är dags att fixa det här någon gång. Någon gång. Ja. Får se hur vi gör det. Så där, och jag har inte ens testat om det här fungerar numera. Alltså i 1.9.2. Jag vet inte ens om det fungerar, jag hoppas att det fungerar. Vi borde nog testa det också, jag tror det fungerar. Okej, okay. Mat, nu har vi lite mat så vi borde klara oss ett tag. Det är all tur att vi har Evelyns shop, annars skulle jag ha svalt ihjäl för länge sedan. Så, ja, i alla fall, vi ska nu börja arbeta. Vi ska antagligen börja med dessa farmer, tror jag. Aj, kom igen. Jag måste också ändra den här. Jag måste flytta de här till ett annat steg. Jag antar att vi kommer flytta dem hit bort möjligtvis. Och sen måste vi fixa så att vi faktiskt kan
Oj, nu tar det slut här. Så vi faktiskt kan gå av här uppe och gå upp för en trappa av något slag på något sätt. Jag vet inte ens hur det kommer bli här. Vi måste ju anpassa oss till den här stora grejen som är gigantisk. Endast för att den ska liksom få plats med alla monster som ramlar ner. Men ja. Och så måste vi göra en item elevator och ett stort kistsystem här så att vi kan liksom sortera alla saker vi får. Så ja, men det är ju framtiden såklart. Så ja, jag ska börja arbeta. Så det här är nu min taktik när jag bygger den här kaktusfarmen. Jag gör först sån här golv så jag kan lätt bara springa och placera ut alla dessa sandblock. Eller inte springa, men slippa ramla ner. Jag kommer säkert ramla ner bara för det. Oh, jävlar vad nära det var. Och kan vi göra sån här parkour? Ja, det fungerar ju. Det är ju lätt ju. Nej, det var inte lätt. Ska jag bara. Det är svårt. Nu då? Nej, sluta! Det här är för svårt. Hoppa runt. Det är många som undrar ibland så här, varför gör du det här när du behöver ju inte kaktus? Varför gör du så här? Och det är ju inte bara för att jag ska ha kaktus, det är ju för att farmen ska vara klar. Även om jag inte behöver kaktus så är det ändå skoj med kaktusfarm. Nu får jag inte så sönder massa sand här bara. Men ja, det känns ju lite onödigt allvarligt talat. Åh, jädra, vad skönt det är att ha såna här skor. Depth Strider, som man bara kan springa. Det gör allting så grymt mycket lättare. Oj. Så där någonting. Och nu behöver vi också Sea Lanterns. Jag tror inte jag har många Sea Lanterns kvar alltså. Det är ganska fattigt med det. Om vi inte har några här. Här kanske vi har några. Nej, ingenting. Okej, jag tror att vi har några, inte många. 33 stycken. Ja, vi kommer behöva gå till Wolles farm igen snart. Helt klart. Och så har vi en zombie som simmar runt där uppe. Det är två stycken. Är det samma zombies från förut? Jag fattar inte hur de kommer upp och ner överallt. Jag fattar inte ens hur de spanar uppe. De ska inte kunna göra det. Fattar ingenting. Hur gjorde jag belysningen här borta? Okej, okay, så jag gjorde en sån här liten grej. Ska lampa. Slabs och slabs. Perfekt. Nu är det lite jobbigt. Nej! Åh, nej, du ska värma mig. Det var inte hela världen. Upp igen bara. På riktigt, hur kommer de dit? Hur är det här möjligt? Hur? Då freakar ut. Vänta, vi kan sköna den här ju. Tackar, aj. Där kommer du också, jag skönar zombies. Det här är en ny zombiefarm. Det är perfekt. Där, pumpkins. Vi borde börja använda pumpkins här i. Fast det bryter mot temat för mycket. Så det är nog inte så bra. Ja. Jag ska fortsätta arbeta här nu. Vi behöver. Ska se här. Hoppa ett steg. Och sen. Mer sånt här. Perfekt. Okej. Okay. Jag ska jobba en stund. Så kommer jag strax tillbaks. Så jag har gjort en liten bit här nu. Jag har ganska lite saker kvar. Så kan nog inte göra några jättemånga fler. Aj. Försöker plocka upp allt gräs som ramlat här. Jag tror det mest har despanat faktiskt. Ja, härligt gärna. Okej, nu ska vi ta lite kaktus. Vi ska nog ta en hel stack till och med. Och så ska vi klättra upp och plantera en kaktus. Jag har gjort en till våning här nu då alltså. Så vi behöver gå upp här. Och sen jag undrar om jag har tillräckligt med glas för att göra klart den här stora fönstret här. Osäker. Vi får se. Men ja. Det här är lite livsfarligt dock. Kan man göra en sån här liksom. Det här kan jag. Nej, det kunde jag inte. Nej, vad är det som händer? Okej, här borta kör jag nu. Nej, men hur lyckas jag missa?
nu går det inte bra. Jag borde sluta styla så mycket. Vad håller jag på med? Okej, okay, upp igen. Up we go. Sådär. Sådär. Jag tror också jag har en ny banner vid, vid tiden då denna videon går upp. En ny banner på min kanal. Om ni inte har sett den, gå in och titta på den. Skriv vad ni tycker. Jag tycker om det mer än den som var innan. Men ja, jag vill ha en ny profilbild också och lite sånt. Så vi får se hur det går. Så där. Nu borde vi faktiskt kunna få extremt mycket mer kaktus. Oj nej. Aj. Nej. Varför gör det så här? Sluta. Min telefon vibrerar. Jädrar, det där ser så mäktigt ut. Tänk er tre stycken våningar till där liksom. Kommer se helt galet ut ju. Coolt. Nu kommer vi dock... Ja just det, jag har inte ens gjort vattnet här ju. Det borde jag göra. Har jag någon snö här? Jag tror jag har lite snö här. Ja. Kan jag göra vatten nu med en gång då. Vi har till och med vatten här. Perfekt ju. Perfekt. Hur var det vi gjorde då? Så det är ett block upp i hörnet. Eller två block upp i hörnet. Så vi kan börja med att bara... Och just det, den här sidan behöver ju fyllas på lite mer då. Det är så här. Oj. Sådär. Och jag tänker lägga undan den. Hela tiden ska den vibrera. Sådär, så här uppe i vattnet alltså. Och sen ska det ut då 8 block antar jag. Eller nästan 8 block. Vad blir det här? Är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, såklart. Så det här är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Perfekt. Och så gör vi en liten kant här. Så där. Perfekt. Hur gör vi på kanten där? Vi har... Ah, okej. Okay. Så vi har bara glas där. Så vi kan... Ja, jag har lite glas här med en gång. Så jag kan göra lite platt glas. Jag har ingen sån dock. Ingen workbench. Sådär. Vad var det? Nu glömde jag direkt vad vi skulle göra. Vi kan göra allting. Vi kommer behöva det. Där. Perfekt. Vi kan bara göra en del här. Vänta, har vi... Ja, vi har såna i hörnet här. Slabs alltså i hörnet. Hela vägen upp. Orkar inte göra det nu. Så där, det är bara så att vattnet inte spiller ut nu när vi lägger ner vattnet. Aha. Det här borde vara allt. Oh shit. Nej, jag glömde helt av att vi måste ha mer vatten. Nej, vi har mer vatten där, men då är det lugnt. Då är det lugnt. Då är det lugnt. Jag funderar på att bara lägga alla dessa i... Alltså så att de förstörs nu. Så jag slipper sitta och skaffa massa onödig kaktus just nu. Alltså bara lägga dem i typ i lava, helt enkelt. Och vad har vi... Hur fungerar vattnet här borta? Det har vi hela vägen till väggen. Eller hela väggen där. Eller hur? Ja, så... Allt det här... Ska också vara... Ännu mer? Herregud vad mycket vatten vi använde. Oj, det där var inte meningen. Nej, nej, lägg av. Och den ska vara där. Perfekt. Perfekt. Nu så fick jag allt som det ska. Så nu behöver vi bara göra en stor vägg här av glas. Och what? Är det här är ju nytt ju. Jag hade ingen aning om att det blir så här nu istället.
Alltså en sån här pelare. Det är ju ascoolt ju. Titta vad man kan göra. Eller är det nej, det kan inte bara vara Optifine ju. Det är ju på en server. Fy vad coolt. Jag hade ingen aning. Innan så gjorde det ju typ en liksom X. Eller plus liksom. Så nu, det här är ju mycket, mycket bättre. Fan vad coolt. Det kan man ju använda, alltså som, så att det ser ut som en rep typ. Eller det kanske har varit i spelet jättelänge. Det är bara jag som inte har märkt det. Jag tror det är nytt dock. Hur gör vi där borta? Vi bara fyller upp det hela vägen. Sådär. Oh! Okej, okay. Jag tror jag skulle ta mycket mer skada. Sådär då. Vi behöver inte göra mer än det här. Oj. Så ja, nu ser ni lite här hur det kommer bli när det faktiskt är ett stort ställe. Det här rummet tror jag kommer bli ganska mäktigt när vi väl får klart det. Vi måste göra klart det här också. Det här är bara så himla jobbigt att arbeta på. För man måste hela tiden... Alltså det är så många olika steg. Liksom först redstonen. Nej, först typ... Alltså jord, sen vatten, sen redstonen till allting. Sen var säker på att man får det exakt likadant som våningen innan. Fixa allt vatten på kanterna också. Se till så att redstonen faktiskt fungerar. Och sen göra... Ja, nästa våning och göra om det där hela tiden, typ 4-5 gånger. Så det är mycket jobb i den här, just den här grejen. Men jag ska försöka få klart det i nästa episod eller någonting sånt. Det här tyckte jag var jättekult dock. Så, ja. I alla fall, jag tror faktiskt att vi kommer att avsluta den här videon här. Så ni får gärna ta och gilla videon om ni tyckte om den. Så ska vi se här, har vi någon mer kaktus här i mitten nu? Ja, det här börjar det fyllas på från den här vänstra sidan. Åh gud. Vi kommer ha så mycket kaktus, det är sjukt. Där, ännu mer kaktus. Okej, okay. Ja. Tack för att ni tittade på denna videon. Glöm inte att gilla videon. Så, nej. Pita säger man, men okej. Nu ska jag stänga av. Så ja, gilla gärna videon så ses vi i nästa video. Hej då.